Sådär. Nu ska vi se. Nu är vi på, eller? Är det igång nu? Ska kolla. Nu ska vi skicka ut den som tar på den.
Yeah. Det ser väl smörigt ut nu, ska vi se. Fan, är min slapp. Och då kör vi då. Hallå och välkomna till denna livestream. Som vi då streamar Beat Hazard Ultra. Som är ett gudomligt spel. Som jag då kan spela i 60 fps 24-7 utan minsta lilla problem. Yay. Nej, tack. Alltså bra. Ja. Nu kör vi. Jag har tar in alla sorters song recommendations och ja. Ska vi börja med en mysig liten låt då. Ska bara se vart den finns. Skriv gärna vilken låt ni vill ha så köttar jag igång med allra högsta glad. Här har vi mysiga satar. Jag vet inte vad skillnaden är, men fuck it. Jag kör alltid på insane, det är för att det är roligare. Nu kör vi! Wow, vad händer där? Varning för epilepsi, vill jag också säga. Lite dumt att säga det nu, men ja. Epilepsivarning kommer nu, antagligen. Jag ser inte vad jag gör. Halloj där, Shipmaster X. Det här är väldigt low-key livestream, så har du vet. Jag tar in som sagt alla song requests. Detta är nu bara då Pandice och Terminate med highscore. Bara för att ta någonting bra som folk gillar.
Oh yeah. Achievement unlocked. Ja, någon som har en request på en låt? Vilken låt som helst. Bara vilken låt som helst så ska jag se om jag kan hitta den. Om det inte kommer någon låt request så köttar jag igång någonting eget. Ska vi se. Jag lovar på dig också bil med flash. Den här tar vi. Den är 6 minuter lång, men den är bra. Kör vi. På musen, herregud.
Rip mig då. Och den här tror jag är bra. Jag tror det är rätt. Ja, den här är jättebra, jag lovar. Sådär.
Ugh. Nej gud. Fan, det här hände ju ingenting med. Nej, ska vi ta lägga ner den här streamen? Ta och köra något annat, typ CS. That's fantastic. Ta och streama lite CS, tar jag. Nu ska vi se här. Om vi dit.
Det är knappt. Jaha, den tar det som det. Så. Är vi igång nu då? Så. Ja, då var vi igång. Vad står det för någonting nu då? Är det vanorna? Är det vanorna? Nej, vänta lite.